Idag så ska det bli en uppdatering kring dieten. Det var ett tag sedan som jag pratade om det här på kanalen, så det är dags igen, och man vet att det är det som gäller när jag står här i bara överkropp. Jag känner mig ganska tom. Jag känner mig inte miniliten, men ganska liten. Jag känner mig ganska tom för jag ligger på ett ganska lågt intag. Och ni kommer få hänga med och se hur det här intaget ser ut nu efter att jag har klippt 10 kilo. Jag har klippt 10,3 kilo. Från 112,5 till 102,2. Ja, nu är det bara gasa mot sommaren. Så här är formen nu. Så full day of eating. Ja, det vill bara hänga med. Oj, god morgon soppgubbe. Hur låter den när backar? Om den låter så. Och den låter... Oj. Steg 1 och egentligen det som inviger och inleder hela prullen. Det är att starta kaffebryggaren. Så det ska vi göra först nu. Och sen så är det en ganska föga förvånande måltid skulle jag säga som kommer in mundigas. Om det är så att ni har kollat på tidigare vloggar också när vi har käkat och sånt och ja, men dietat och bulkat och allt vad jag nu har gjort eller vad Denise har gjort, så har man sett att havregrynen, de är väldigt ofta med och de är fortfarande med. Skillnaden mot bulken, när jag försöker bygga så mycket som möjligt, då vill jag höja i mig. Jag är mätt på morgonen när jag vaknar varje dag när jag går på kaloriöverskott. Då dricker jag mina kalorier för det är enklaste lösningen. Nu så är vi tillbaka i grötstadiet igen och det är inte mycket havregryn längre. Men den mättar fortfarande väldigt bra. Troligtvis tack vare tyngre kasinproteinet. Chokladboll såklart smaken. Och det här favoritkasinet och alla andra produkter från tyngre finns i länken nedan här i beskrivningen. Så det går att klicka in där och kika på ifall det är något man vill handla hem. Ska vi mäta upp här. 0 gram där, 0 gram där. Lite mer ska vi allt ha. Här. Det är inte så mycket mat alltså. Men ja, det blir ändå ganska mycket när det kommer på tallriken där sen. Det blev 31 gram utav fluffet också. Det är den dagen jag fyller år så det är väl inte så konstigt kanske. Det är en av mina favoritsiffror. 30 gram gryn, 40 gram frysta bär, 55 gram tyngre kasin totalt och 10 gram jordnötssmör. 360 kalorier, nätt och jämnt. Hemligheten för att få fluffet bra är att inte vattnet får forsa. För blir det för mycket vatten, ja, då är det omöjligt att rädda. Så, ja. Så, och så vispar jag samtidigt. Tjup, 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 tjup. Och så drar jag ifrån lite när jag ser att det börjar komma mycket vatten i. Jag vet inte om ni ser något där, men en bit på vägen. Jag tycker det är lite hårt fortfarande. Så jag kommer dra lite till. Gör jag så. Och så vispar jag vidare. Det här är typ en FAQ. Alltså en väldigt vanlig ställd fråga till mig. Hur man gör det här fluffet. Det är inte så svårt som ni ser. Vatten och en liten kopp. Så löser ni det. Och sen så är det bara testa sig fram med vattenmängd. 55 gram tyngre kasin enligt schemat som jag filmar på kylskåpet. Så hade vi 30, 31 här, jag kommer räkna 30, det kommer att fastna lite i botten ändå. Man får höfta lite. Så då ska vi ha 25 gram här också. Och där har vi det. Upploppet nu, såklart lite svenska blåbär ska i. Min favoritfrysta. Mina favoritfrysta bär. Grädden på moset, pricken över it. Det är jordnötssmör, 10 gram. Det är inte någon saftig mängd och den kommer troligtvis försvinna snart om jag behöver kapa mer. 7 10. Den stora frågan. Vad blir det här då? Det blir en blodapelsin. Jag kommer ta dig. Ja. Nu kommer klon att ta dig. Kille. Vart är du? Nej, har du somnat igen? Är du vaken? Eller sover du? Slutresultatet av prullen och nu har det blivit dags för mig att käka dagens första måltid på denna härliga, vackra, sköna dietdag. ...44 gram
tyngre kolhydrat i den här. Elevation Fitness Miami, mäktigt, shoutout till er. Ska dra innan passet nu. Har som sagt högreps på ben. Det innebär att jag kör minst 16 reps. 16-20 kommer jag nog ligga på. Det är inget kul om man säger så. Det är kul, men det är inget kul. Ni fattar. Ni som styrketränar, ni fattar. Hur känns vikten? Hur känns kroppen? Hur känns jag känner mig tunn och späd och ofylld om man säger så. Jag känner mig inte minismal som jag har sagt det innan också. Inte minismal, men ändå att jag har smalnat av ganska bra. Och när man smalnar av i ganska bra takt så känner man också av det i styrka, uthållighet och både maxstyrka men även reps, uthållighet och sånt. Därför så kommer 16 reps idag bli en riktig holmgång. Linus, vill du verkligen göra det här nu? Om jag får bestämma så vill jag bara gå hem och kolla Batman och käka pizza. Så taggad är man på det här. Man ska inte gnälla på vädret, man kan inte påverka ändå, men på riktigt, vi är snart i maj. Hoppas det är varmt här inne i alla fall. Alltså det är helt sjukt. Alltså jag känner av det så mycket. Det blir så mycket jobbigare när jag inte har kolhydraterna i systemet. Alltså jag har kolhydrater i systemet men inte den mängden som jag faktiskt behöver. Många röst nu. I was sipping more for 2 years straight to the face. Champagne belly bubbles still won't go away. Last year my best man hit a stain with bad face. Now he's gotta help me underwater cold case. I wake up with pain sometime and never go away. Wonder why I balance to my knees when I pray. In my city gritty, gotta keep it on your waist. Or you might be a victim, they'll find you DOA. I can die, I've been addicted to you. All of my attention I've been giving to you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. On my mind, I can't lie. On my mind, I can't lie. Pull you down till you dry. Pull you down till you dry. All the time, he's my mind. All the time, he's my mind. You know that you're dangerous, I'ma take it to you. What a fucking hane. Vad jobbigt. Det ser bra ut. 20. Fy faro alltså. Puls 155. Det är så hemskt. Jag hade egentligen tänkt köra benpress efter det här och dunka på, men han är upptagen. Så vi kommer behöva hitta på något annat. Troligtvis går vi in och kör lite baksidan emellan då. Så får vi komma tillbaka på framsidan sen igen. Det finns ju 2 inställningar egentligen att gå in med nu. Att antingen så kan man ju bli grinig att man inte fick det som man hade planerat. Eller så gillar man läget så tror man på att det var meningen. Så jag väljer att tro på att det var meningen. Att jag får komma in och köra den här emellan nu. Få in lite blod i baksidan. Kanske att jag blir ännu starkare och klarar av att hålla den negativa fasen ännu bättre i benpressen då. Så det finns säkert en mening med det. Och jag kommer få jobba ännu hårdare för den eftersom jag är lite tröttare ändå. I och med att jag kör en övning emellan. Så det blir bra. I was sipping more for 2 years straight to the face. Champagne belly bubbles still won't go away. Last year my best man hit a stain with bad face. Now he's gotta help behind the water's cold case. I wake up with pain sometime and never go away. Wonder why I balance to my knees when I pray. In my city gritty, gotta keep it on your waist. Or you might be a victim, they'll find you DOA. I can't lie, I've really been addicted to you. All of my attention I've been giving to you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. On my mind, I can't lie. On my mind, I can't lie. Pull you down till you dry. Pull you down till you dry. All the time, he's my mind. All the time, he's my mind. I
Om man får kalla alla mina flytande kalorier för måltider så är det dags för måltid nummer 3. Och det är 35 gram vassla i den här shaken. Och nu så rappar vi gym 1 från Visby, eller i Visby. Förut var det Elevation Fitness Miami, nu är det gym 1 Visby. Ganska långt däremellan, men det är 2 bra gym. Och jag är klar med benpasset för idag, så skål på er. Så här ligger det till att det här benpasset, jag rullar ju på push, pull, legs, vila just nu. Det innebär pressövningar, bröstaxlar och så vidare, pull, rygg, bicep och sånt. Och sen benet själv på sista passet. Och nu har jag ju vila, sen börjar schemat om igen. Nästa benpass som kommer ganska snart kommer vara mer fokus baksida och arsle. Eftersom jag körde ganska bra fokus på framsidan. Men det kommer fortfarande innebära att jag kommer köra någon framsidaövning som också är tung. Så nu vet ni det. Känner mig bra mör i buggarna nu alltså. Det ska bli nice att fylla på med lite kolhydrater igen. Och ja, en fin måltid helt enkelt. Kyckling och ris. Good old chicken and rice. Sen så ska jag kutta upp lite gurka och dra på lite grönsakskrydda. Jag fyller på det här i så man ser vad det är för något. Sen ska jag toppa med lite sås. Så ska jag visa alldeles strax. Jag ska bara värma den. Varm, god mat. På med den där. Sen har jag en ny grej som jag har testat nu senaste. Det är en krämig vegansk mayo från Taco Truck som jag köpt i butik. Jag vet inte ens vad ni får fokus på den här nu, men jag håller den en liten stund. Chipotle mayo. Och det är inte så att den är snål i kalorier. Den är 403 kalorier per 100. Men eftersom jag bara ringlar den över så blir det typ 10 gram. Det innebär att det blir 40 kalorier. Vilket är fine för att få lite hetta på maten. Till maten. Så vi provar här. Se vad det blir. Kanske inte blir 10. Alltså det är 3 gram nu. Ja, lite till då. 5. Den ser det ut, jag ska visa. Så då får man ändå en klick sås på. Där har vi lunchen på 47,2 gram protein, 37 gram carbs totalt. Och sen 10 gram fett om man har kört 5 gram olivolja, men det har jag inte gjort nu. Så det är något lägre än 427 kalorier. Så kanske precis på 400 eller något. Det ser jag sen när jag trackar. Så här ser måltiden ut. Ändå aptitlig och rolig tycker jag. Gott med lite gurka. Och nu är också ligisten tillbaka i hemmet. Jag menar dig Denise. Ja, såklart du menar ja. Säg vad du ringde mig och sa idag. Du swishar mig 1000 spänn. Helt sjukt alltså. Du var den som hade mest pengar kvar för bara några dagar sedan. Men vi har fått oss fint här ute. Denise har fixat till med ett nytt bord och en ny soffa. Och sen så har vi sålt iväg det gamla. För billig peng bara för att få förnya oss lite. Och just idag så är det väl inte jättehärligt väder för att sitta här ute. Men ge det några dagar och jag får möjlighet att sitta här på kanten och få solen i ansiktet och käka min frukost och dricka min Nocco. Då kommer man må till och med på strikthet. Varför har du fått en klubba för? Varför har du fått en klubba? Vart har vi varit? Vi var på restaurang och frågade. Vi har någon klubba. På restaurang? Vad åt du där då? Det är pizza. Pizza? Hawaii? Karaktärsprövande om något och var ute och gå i regnet och han säger här vill jag gå in pappa. Han har ingen aning om vad det är så jag går in och så säger jag vad vill du ha? Och han säger jag vill äta och så säger jag okej, det finns pizza här. Jag vill ha krydda på min pizza, säger han då. Så får man sitta där och dela pizzan medan man själv slimmar till. Men det är bra att testa karaktären. Jag väljer att avstå från pizzalyxen och kalorinjutning idag och väljer något betydligt kalorisnålare när det kommer till äggvita och 2 tomater. Äggvitan ska ner här, så ska jag toppa tomaterna ovanpå sen. 422 gram. Han har ätit upp 3 klubbar i Europa. Nu ska den ställas på där, sen ska vi sticka till det. Tjejen som översätter våra videos, hon heter Medina. Och eftersom hon översätter våra videos så är hon också den som ser det här först, såklart. Hon har ett stort matkonto som heter Cookaholic. Så jag vill ge en liten shoutout till henne här. För det är så mycket bra bakverk och mat och allt vad det nu är. Och den här måltiden Medina, den här dedikerar jag till dig. 100%. Ska se vad du tycker om det här. Ja. Men blir det mer gourmet här? Det är min enda fråga. Det är helt fantastiskt. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards.
Klockan är 10:10, det är dags för sista måltiden. Jag står i köket och kollar lite semifinalhockey i SHL och ska väl precis börja plocka disken och sånt. Kvällen, den gick i ett sen, vi somnade, jag har hunnit jobba några extra timmar och Denise hon är här och skruvar möbler. Men jag pallar inte störa henne nu så jag ska börja göra min mat istället. 300 gram kvarg här. Den här måltiden är också vad jag skulle säga kanske min lyxigaste. Det är så jag vill ha det. Jag gillar att äta rejält innan jag ska slagga. Jag äter hellre äggvita näst sista måltiden, sen får jag äta lite mer när jag ska sova än tvärtom. Om jag märker att det hackar till viktnedgången, då kan jag bara lägga om det och plana ut måltiderna så att de ligger jämnare i kalorier. Måltiden fixad och klar, 800 kaloriers perfektion. Jag har en makrofördelning här på 68 gram protein, 36 gram carb och 40 gram fett nu faktiskt. Det blir lite högre tack vare hushållsosten och äggen. Jag har en möjlighet också att köpa hushållsost med lägre fetthalt om det är så. Så att om vikten skulle stanna av så kan jag också ta till en sån åtgärd. Men dagens totala macros är 2051 kalorier fördelat på 231 gram protein, 141 gram carbs och 58 gram fett. Jag vill ligga så här lågt just nu för jag känner att jag fortfarande kan prestera på det. Och jag känner att jag har möjlighet att då fylla upp på helgerna, äta kanske fredag kväll med vinst och käka någon god middag på lördagen. Och det gör ju att jag hamnar på ett snitt som kanske ligger på 2,7. Och går jag ner i vikt på det så är jag väldigt nöjd och då är det värt att ha såna här dagar. Så nu så ska jag äta och jag vill bara tacka för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp klippet. Det finns massa andra dietvideos och bulkvideos att kolla på. Vi ses snart igen och kommentera nedan vad ni vill se.